Hej och välkomna till bibliotekets tipskväll, eller tipsstund, med skräck och dystopier. Ja, jag har ju bara dystopier. Ja, jag har skräck också. Fast och dystopier. Man kan ju säkert räkna in så här skräck i dystopi. Så att det är nog inga problem. Ibland i alla fall, tänker jag. Och det är bara vi två här idag, Maria. Och Louise heter jag. Det är tydligen bara vi som läser skräck och dystopier. Nej, jag förstår inte varför. Nej, ingen liksom, ingen som har så här lite uppmuntrande att tänka så här. Ja, men tack och lov att det inte är så här i min verklighet. Mm. Ungefär. Alltså, ska man säga någonting generellt om skräck så får man väl ändå, måste man ju säga någonting om Stephen King, tänker jag. För han har ju dominerat utgivningen i flera årtionden. Jag kom ju först i kontakt med honom på 1980-talet och då var han ju stor och han är fortfarande stor och han ger fortfarande ut ganska många böcker. I alla fall en vartannat år och det är tjocka tegelstenar. Ja, jag tror till och med det är oftare han ger ut. Ja, fast, det kom nu. Ja, precis. Nu kommer det in på svenska. Ja, precis. Och fast på senare tid har han inte skrivit så mycket skräck som han skrev från början. Nej. Den genren har väl kanske plockats upp lite mer av hans son, Joe Hill. Som vi inte har så många böcker av. Han har inte gett ut jättemycket, men det är också skräck. Sen har han skrivit böcker tillsammans med sin andra son också, Owen King. Och det är väl också lite mer skräck, tänker jag. Alltså ofta så går ju skräck, är ju så lätt att blanda in i andra genrer också. Precis. Så det är ju mer kanske stämningen av skräck som man vill ha. Precis, och det jag gillar med Stephen King, det är ju att han tar den här vanliga sömniga lilla amerikanska småstaden och så sätter han in någon liten twist där, lite någonting helt oväntat. Någonting stämmer inte. Nej, precis. Det kan jag gilla. Och den traditionen, skräcktraditionen, den plockades ju faktiskt upp av mest, skulle jag väl vilja säga, av John Ajvide Lindqvist i Sverige. Ja, och sen, alltså, sen finns det så här, jag brukar ju räkna, ställa skräck brukar jag dela in i två delar. Mm. Det finns skräck som är så här, typ, ja men det är lite spöken, det är övernaturligt. Mm. Du kan alltid räkna med att det är någonting konstigt som sätter igång den där. Och sen så finns det terrorskräcken som så här, typ, ja men det är den som man vet aldrig riktigt vad det är. Du kan inte veta om det är på riktigt eller inte. Jo, det är sant. Mm. Och det är sant. Fast jag tycker John Ajvide är ju också en mästare på miljöbeskrivningar och sätta in det här lite oväntade i hela händelseförloppet. I vardagen, jag gillar det också. Så det är väl, jag skulle nog ändå vilja säga att det är de två som till stor del har dominerat faktiskt. Jo. Och ifall man sen går över och pratar om dystopier så skulle vi kunna ägna flera timmar åt det, tror jag. Oh ja. Dystopier har fått en riktig uppsving de senaste 10 åren kanske. Skulle jag säga ungefär de 15 senaste åren. Ja, 15 kanske. Ja, efter Hungerspelen så exploderade det fullständigt. Ja. Ja. Och om man nu ska då dra upp någonting så tänkte jag att jag skulle dra upp en gammal goding av Neville Shute. Och den här kom redan på 1950-talet. Och den är högaktuell idag. På stranden heter den. Och den här romanen utspelar sig när tredje världskriget är över. Och det radioaktiva nedfallet sprider sig sakta över jorden. Och man vet att ingen kommer till att överleva det här. Det är en ganska mörk berättelse på många sätt. Men ändå har man funnit sig i sitt öde. Den kan med fördel också läsas idag. Den är kanske inte så mycket sensation som nutidens dystopier, men den är lågmäld och den är definitivt väl värd att läsa. Neville Shute, det är ju han som skrev Fem svarta höns till exempel. Så den kan jag varmt rekommendera och den har nästan blivit lite bortglömd idag. Så det kan vara kul att ta fram någonting som är gammalt. Jag hade ju faktiskt inte hört talas om den. Så att jag är lite bara, jag kanske ska låna den. Det tycker jag. Ja. Det tycker jag. Ja. Jag gillar ju då dystopier där det fortfarande finns en liten glimt av hopp i. Bland annat för många år sedan så kom Som om hösten kom på sommaren av Jan-Henrik Nilsen. Det är en norsk kapitelbok för mellanåldern. Handlar om två systrar som har
den äldsta systern kan minnas lite vad som hände ovan jorden. De bor i en bunker. Men den yngsta systern minns inte så mycket. Och de bor där med sin pappa. Men under bokens gång så är det någonting som gör att pappan, ja, han dör helt enkelt. Och nu måste de här systrarna bestämma sig för om de ska fortsätta vara kvar i den här bunkern eller om de ska bege sig ut. Och den här är, alltså, den är riktigt spännande. Jag har läst den här, det är fortfarande, alltså man brukar säga att barnböcker ibland kan få åldras. Men den här, den lånas fortfarande ut lika mycket som när den kom ut för över 10 år sedan. De vet ju om att det är någon sjukdom som har härjat över världen, men de vet inte mycket mer. Mm. Så frågan är, vågar man se ut? Ja, och det finns många böcker på just det temat, tänker jag. Det var nog den dystopin jag hade. Jag har tagit med mig några skräckböcker istället. Amanda Hellberg slog nu igenom ganska stort med denna boken som heter Styggelsen. Och den är riktigt, riktigt ruskig. Verkligen. Den kom ut 2008. Och det är både, vad ska jag säga, den utspelar sig både i nutid och för kanske, ja, på 1930-talet skulle jag tro ungefär att det är. Ett kringresande tivoli. Där finns en flicka som kan se framtiden och hon kan prata med de döda och lite sådär. Det är en stor sensation. Ett par bestående av en präst och hans syster kidnappar den här flickan och låser in henne i en källare på ett sjukhus. Och sen börjar det bli riktigt, riktigt ruggigt faktiskt. Och sen hoppar man i tiden då så att man kommer fram till nutid och träffar den här kvinnan Maja som jobbar på sjukhuset. Och där händer det väldigt konstiga saker. Den är ingenting för de mörkrädda, om vi säger så. Man ska alltså inte läsa den på kvällen? Nej. Låter det vara osagt? Okej, ja. Ja. Louise? Yep. Jag har ju då en ytterligare en dystopi. Det här är en finsk dystopi som... jag skulle kalla det dystopi, men... Där är också väldigt mycket hopp i den, även om det, man vet inte riktigt var det är på väg. Emmy Itäranta, som har skrivit Minnet av vatten, som den heter på svenska. Den utspelar sig i en värld där det har gått så långt med klimatförändringarna att det knappt finns något vatten. Även världsförändringar. Finland är definitivt inte Finland längre. Det är en del av nya Kina. Och vår huvudperson som heter Norja, hon har blivit så här upplärd av en temästare. Och sitter i typ en liten hydda uppe i bergen, kallar de det. Men egentligen är det inte mycket berg. Ja, det var nu bergen förr, men nu för tiden skulle det ändå varit då nu. I den här boken så är det ändå rätt så lågt ner. För att haven har ju också gått upp. Så det är ju ont om färskvatten. Men hon lyckas få reda på att det finns en hemlig källa. Och nu måste hon lista ut om hon ska hålla detta hemligt. Om hon ska hjälpa sina vänner, för det är några som har vattenbrist så att de är på väg att dö nästan. Så det är en bok som handlar väldigt mycket om hur mycket du vågar göra i en värld som ser egentligen inte mycket annorlunda ut än vår, men ändå väldigt annorlunda. Om jag minns rätt, jag har läst den också, så är den rätt poetiskt skriven. Den är väldigt vackert skriven. Ja, den är väldigt lyrisk i sin i litteraturen och hur den är skriven. Så att om man gillar en bok som man egentligen bara kan flyta med i, så är den väldigt bra. Och ändå, som du säger, så tyckte jag också att det var lite hopp i den, att det fanns åtminstone en framtidstro, vilket är mer än vad man kan säga om många av de här böckerna som ligger här. Ja, alltså ond, bråd, död. Ja, ond, bråd, död, och gärna med något skräckelement. Ja. Alltså, ond, bråd, död. Steinar Brag, isländsk författare. Alltså, jag är fascinerad av Island som ett författarland.
väldigt litet land som producerar extremt mycket litteratur. Mm-hmm. Nej, det kan vi prata om en annan gång. Ja. Steinar Bragi i alla fall har skrivit den här boken som heter Höglandet. Det är två par som kör på en utflykt i de ensligare delarna av Island. Ja. Och där kommer de, startar de på, bilen går i tur och de startar på ett hus där de ska söka hjälp, givetvis. Och hur de än gör så kommer de aldrig ifrån det här huset. Den här är krypande läskig, kan jag säga. Ingenting för de mörkrädda, men ack så spännande. Och man kan inte sluta läsa, för det är, även ifall det är ruskigt, så är det... Du måste verkligen veta vad som händer. Ja, man måste veta vad som händer. Steinar Bragi har skrivit flera böcker, men jag tycker att detta är nog hans bästa bidrag hittills. Ja. Yes. Yes. Men då tar jag en bok som är helt annorlunda än de andra. Det här är Simon Stålhages första samling. Den heter Ur varselklotet. Den är, alltså, jag tog med den här på dystopispåret för att den är så här lite surrealistisk, dåtids, ja, illustrationer. Det är foto eller som han Nej, har gjort montage alltså i? Nej, han är ju illustratör. Så han har ju tagit typiska svenska motiv, eller natur och miljöer från... Jag trodde det 60- och 70-talet. Målat, men det är målat, det är inte fotograferat. Ja, det är målat. Mm. Och sen så har han slängt in lite futuristiska robotar och andra saker i den här. Den här har ju faktiskt blivit film eller tv-serie också någonstans, jag vet inte riktigt var. Men det kan ni säkert lista ut. Eller så kan jag skriva det nere i kommentarerna. Mm, mm. Men den är även fylld, inte bara de här illustrationerna, även lite så här plötsliga här är polisrapporter och lite annat sånt som händer den här. Där är även lite så här minnesanteckningar. Så att det är en sån här härlig bok att titta i och upptäcka massor med saker. Annorlunda, verkligen. Ja, mm. Och han har släppt, det här är första, och han har även släppt, ja, jag tror det är 4 album till. Det är en ny bekantskap för mig. Ja, mm. Jag tycker de här är superhärliga. Så vill man ha lite dystopikänsla, fast man vill ändå känna igen sig lite i det, så tycker jag att de här är helt underbara. Och nu kommer massorna säga att nej, det här är inte dystopi, det här är bara en alternativ verklighet. Ja, precis. Men. Jag tycker ändå att liksom, lite känslan i det är så här, typ, det är på väg till dystopin kanske. Man känner lite sci-fi där. Ja. Mm. Ah, spännande. Ja. Det är ju också så här att vi kan inte prata om skräck och dystopier utan att nämna att Skurup faktiskt har två författare som också skriver skräck och dystopier. Och då tänker jag ju på Mårten Dahlroth och Johan Ring. Och det här är ju inga muntra historier heller, kan vi ju sluta oss till, eller hur? De är väldigt bra på att sätta skräck i en. Ja, och just det där också, det på något sätt ordinära som skakas om. Mm. Jag gillar det. Och det här är ju föredömligt korta böcker. Oh, ja. Det vill säga man kan bli ordentligt skrämd utan att plöja 800 sidor av Stephen King. Liksom. Så de kan också varmt rekommenderas. Det här är bara ett axplock av det som vi har, ju, verkligen. Oh, ja. Definitivt. Och vill man ha fler tips så är det ju bara, ser man oss så är det bara att då är det ju Louise eller mig ni ska prata med. För de andra är helt ointresserade av detta. Ja, det är bara ny skräckbok, den köper vi in. Precis. Mm. Men jag känner att det är kanske allting som vi hade idag. Ja. Vi listar lite fler tips i den här anteckningsboxen som finns här nedanför filmen. Mm. Så ses vi säkert igen. Yes, det gör vi. Tack för idag. Tack så mycket. Hej då. Hej då.